Okej, vi ska titta lite på det här med brytning. En penna stoppas ner i en vanlig glasbägare med luft. Och pennan ser ju rak ut. Den är rak, men den ser också rak ut. Och så kanske några av er har sett att om jag lägger den här pennan i vatten, som är optiskt tätare, så ser den lite avbruten ut där. Den ser knäckt ut och det beror på att ljuset helt enkelt går långsammare i vatten än i luft. Och då ser pennan, alltså reflektionen blir sån in i ögonen att den ser avbruten ut. Då tänkte jag ska försöka testa om vi ser någon skillnad när vi tar ett ännu tätare material. Då tänkte jag använda mig av glycerol här. Alkohol som är ganska trögflytande. Så jag häller upp den i den sista bägaren. Och så lägger vi en penna där också. Och så ser vi om vi ser någon skillnad. Om brytningen då blir större, mindre eller likadan. Så här kommer det en likadan rakpenna och jag lägger ner den här. Det är svårt att få den att sjunka i glycerol för den är så dens. Ja. Ser vi någon skillnad där? Jo då. Jajamensan, jag ser tydligt att den gröna pennan, den ser verkligen av ut. Så ljuset går ännu långsammare i glycerol. Långsammast går ljuset faktiskt i diamant. Det är, tror jag, en tredjedel av hastigheten där. Men här ser vi tydligt att hastigheten påverkar hur reflektionen sker.